Åh, du stakas dag! Jag är stressad väldigt mycket! Åh, jag känner det Rakula. Men nu det blir bra. Ja. Vi ska gå så. Jag är spänd. Är du klar? Mm, yes! God morgon! God morgon! Ska vi se nu eller vi bara gå? Vi ska ta TV2. Vi ska ta TV2. Jag bara prövar att roa mig. Ja, allt blir bra, Rakula. Du är kämpeflink. Tack. Du är kämpeflink, Sara. Det här är bättre som idag. Shiva vill att jag bara står till henne. Så hon sa att hon vill att jag bara sitter här så hon får sig bättre. Så jag är kämpestolt av Rakula, Shiva. Att hon är en väldigt god representant från vår avdelningen. Hej! God morgon! Åh! Oh, hej! Fantastiskt! Så hyggligt att möta dig! Väldigt hyggligt! Ja. Mer för mig! Ja. Nej, det här är mer för ja. Dig! Men du, ska jag säga en ting som är fantastiskt morsomt? Ja. Jag går ut av bilen idag, ja. Och den första personen jag möter, ja. Det är en av chefsförhandlarna i Afghanistan. Jag jobbar i FN. Ja. Och han möter jag, och vi står och pratar om Afghanistan. Oj! Och så ska jag möta dig. Oh, yeah. Men var kommer du från Afghanistan? Från Herat. Herat, ja. Ja, Herat by. Jag är väldigt, byn min är väldigt nära till Iran. Ja. När är du dro från Afghanistan då? Jag kommer, det är bara 3 år. 3 år? Ja. Men så flink du är i norsk. Tusen tack. Nej, men fantastiskt. Hur gamla är barna dina? Jag har 3 barn och jag är en väldigt modig gutt på 13 år. Ja. En jente på 11 år och en söt jente på 4 år. Oh. Yes. Yes. Okay. Hi. There. Hi. Det var inte väldigt lätt att få jobb här i Norge. Det var vanskligt. Det var tungt. Men det gick bra med mig, tänker jag. Jag tör att säga, jag är nog heldig. Du har väldigt imponerande samtal. Du snackar väldigt energetik, väldigt bestämt. Jag gruar mig när jag fann mig bland över 2000 människor och en utlandad damme och helt sant. Men jag bara sätter mig och säger att det går bra idag, det ska jag gå hem. Men då har jag hört på det, jag säger jo, jag kan det. Bra! Oj, jag gick en, jag gick vidare, gratulerar Shiva, kom vidare, gratulerar Shiva. Jag blir helt tör i munnen, jag må vara ärlig. Ja, jag vet hvordan det är. Ja, i 2 minuter, men jag repeterade 2-3 sättningar av dig. Kvinnaktivist från Afghanistan, alenemor. Och du har 3 barn du ska ta vare på. Och du bor inte i Oslo centrum, du bor långt utanför Oslo. Och så har du så mycket positiv energi. Och jag vet att jag är den helige, inte Shiva. Ska vi in? Ja, vi ska in. Kan jag få en kläm först? Stolt av dig. Tack. Jag vet inte, är jag lov att ta med mig min? Ja, det är meningen.